444, pistolen i Sverige kastar varje år. Oj, vad mycket. 4,7. Multiplicerar 10 och 7 till 9. Oj. Det är miljarder kilo. Kilogram. Avfall. Hur mycket blir det per person om antalet invånare är 9,4 miljoner? Så 9,4 miljoner är 10 på del 6. Så om vi dividerar den med den så har vi 4,7. Multiplicerar med 10 på del 9 kilogram. Här är personer. Personer. Så har vi 9 dividerat med 4. Multiplicerar med 10 på del 6 personer. Det vill säga vi kan hitta hur många kilo per person. Tidigare. Så har jag 4,7 dividerat med 9,4. 0,4. Så har jag 0,5. Multiplicerar med 10 och skit till 9. Så det är 6 kilogram per person. Men den här 0,5 är 5 multiplicerar med 10 och skit till negativ 1. Så har vi 10 och skit till 3, den där kilogram per person. Så har vi 5 multiplicerar med 10 och skit till 2 kilogram per person. Så har vi 500 kilogram per person. Per år alltså. Wow.